sig. Ja, vem var det som Kevin åkte på då? Vet du inte om det? Vadå? Jag hade ju fått ett par minuter, alltså. Där kan du gå den. Jag vet vi ska bara ner den. Hur gammal vi ska? Ja, det var såna här. Och omstarten, så tar man den på marken, så ställer man sig på dem, så kan man åka bort med en bil. Och hur då? Sen är det bra. Vi tar den bilet av. Ja, vi tar den då. Och vi tar den att vi ska käka. Jo. Nästan. Hur ska vi ta den då? Sen när man äter något, så står vi där och väntar. Ja, vi käkar inte snart, så står vi där och väntar på den. Jo. Så tar vi den efteråt. Ja, kan vi käka den? Jo. Jo.